Tjabba tjejerna, hallå! Då är det dags för en live denna fantastisk fina lördag. Känner ni att jag har gjort detta förr? Lite grann. Var bor ni? Jag bor i Helsingborg. Hällefors. Va? Hällefors. Var ligger ni? Örebros län. Oj. Och du bestämde för att jag skulle spela sig i tungan? Mm. För att du har sett mina live? Ja. Ja. Här har vi en smiley på gång. Precis gjort en tunga på kompis. Jag ska göra det lite tillbaka. Ja. En lite lördagsfeeling. Ja. Den andra stolen. Ja. Så får vi där, lite lite upp där. Ja. Rakt. Ja. Mm. Måste ha den här. Jag ser ut att ha blöta fingrar ibland för att få de här handen. Ja. Andas. Då ser jag om du tittar på mig. Det är lite läskigt. Gör du ont? Lite ont. Det är bra jobbat. Jättebra jobbat. Kristall som ska få här. Andas. Mm. Oh, hon andas. Jag tror att det var svaret. Alltså, är man så koncentrerad? Mm. Och det är jag också, för då är jag tyst. Som ni märker. Oh, det är bra. Ja. Där. Jag får le mot publiken. Så vinkar vi lite fint. Så hej då. Hej då. Mm-hmm.